Jag är alltså Chris Bingefors och vice ordförande i Släktforskarförbundet, som många har sett mig där eller ute hos, på föreningar. Idag sitter jag inte i Sveriges tjusigaste damrum, som det ser ut som, jag har lagt till som bakgrundsbild. Det här är alltså damtoaletten på Vadstena slott som ligger bakom mig. Där är det ganska häftigt. Däremot bor jag i Vadstena, så jag bor alldeles i närheten. Jag har då, som jag skrev i introduktionen, tidigare varit universitetslektor och har disputerat i epidemiologi, framförallt psykiatrisk epidemiologi. Och nu är det så här att epidemiologi, det handlar inte bara om influensa och covid och sånt där, utan det handlar om läran om det som är bland folket. Så att metoderna som man använde i min forskning kunde man lika väl använda inom släktforskning. Så att jag fastnade ganska snabbt för släktforskning också. Och idag ska jag prata barnhusbarn, och jag blev intresserad av det här i och med att jag hade en del uppdragsforskning där det fanns, man hittade barnhusbarn. Och jag såg i den här pollen som ni gjorde här att 54% av åhörarna hade stött på barnhusbarn i sin forskning. Så att det är alltså jättevanligt, va? Och barnhusbarn innefattar, som någon fråga, även vissa barnhemsbarn. Man kallar det barnhem lite senare, från slutet av 1800-talet och framåt heter det barnhem, och tidigare brukar man kalla det för barnhus. I princip är det samma sak, det var lite olika förutsättningar för dem. Jag kommer tillbaka till det. Jag ska försöka stänga ner här också. Nej. Sådär. Så. Det här är alltså Allmänna Barnhuset i Stockholm, och jag kommer att prata mest om det, för det var det stora. Det som skickade barn i hela Sverige, som man kan hitta precis i hela Sverige, och mest i Norrland, Hälsingland som tillhör Norrland, och Småland till exempel, Kalmar län och Sörmland. Och ni hittar dem i familjer, i husförhörslängderna, på varierande sätt. Ibland står det ingenting och ibland står det till med nummer och var de är födda och sådär. Vi börjar med en fråga, en typisk fråga, som jag har tagit slumpmässigt faktiskt från Ambytaforum. Där är en som frågar om Nils Holm, som är född 1780-08-10 i Stockholm, enligt dödboken i Västervik år 1844. Och det står 1780 i Stockholm även i husförhörslängden, men mer exakt i dödboken. Men han undrar nu, kan man hitta honom? Och det här är liksom första signalen när man tittar på speciellt äldre husförhörslängder. När någon plötsligt ute i landet är född i Stockholm. Väldigt, väldigt ofta så är det ett barnhusbarn. Inte alltid, men väldigt, väldigt ofta. Så ska man leta efter dem så kan man börja med Allmänna Barnhuset. Och vi ska komma tillbaks till Nils Holm. Jag ska först prata lite grann om hur man såg på barn och vad barnhuset var egentligen. Här är en bild från barnhus då. Man kanske föreställer sig det. Men barnhus var något som inrättades i de större städerna. Så det fanns alltså i Göteborg och i Malmö och i Karlskrona, Västerås och några fler städer. Väldigt lite arkiv finns kvar. Men Arkiv Digital har faktiskt fotograferat en del. Så man kan använda deras och man kan använda Riksarkivet, och man får kryssa emellan. Men väldigt mycket arkiv är liksom borta nu. Och andra finns bara på kommunarkiverna. Det kommer jag också tillbaka till. I städerna hade man också de här barnhemmen då, som ökar från mitten av 1800-talet. Så var mer avsedda för att de faktiskt skulle bo där. Och de var mindre, det var inte en så stor industri. På landet, utanför städerna, så är det fattigvården som har hand om barn som behöver vård, som inte kan bo hos sina föräldrar. Och det är alltså då sockenstämmoprotokollen fram till 1800, till och med 1862. Och från 1863 så är det de kommunala protokollen, då. Den sociala nämnden av olika, de har lite olika namn, som där man hittar de barnen. Och som jag sa, arkiven är på olika ställen. Det är en enda röra faktiskt. Landsarkiv, som nu heter Riksarkivet överallt, det är när det är statlig huvudman samt
Ja, där är alltså kyrkan också med, va? Sockenprotokoll. Däremot inte de kommunala efter 1863. De finns i kommunens arkiv och en del finns i regionarkiven eftersom det var länet som hade hand om dem. Sen får man leta på NAD och allting är inte förtecknat och allting är inte inskrivet där och är väldigt varierande kvalitet. I Stockholm då, om vi återgår till Allmänna Barnhuset, så skapade man där år 1633 något som heter Stora Barnhuset. Och det låg tillsammans med Tukt och Spinnhuset, så det säger väl en del om hur man såg på det här. Det var alltså jättestora problem med barn, som gatubarn helt enkelt, som drev omkring på gatorna och tiggde. Och det var ju, Sverige var ju konstant i krig nästan hela 1600-talet. Och på den tiden hade man med sig familjen, men åtminstone frun. Så många gånger hade alltså pappa och mamma stuckit iväg och krigat och lämnat barnen bara utan tillsyn. Så att det var ett jätteproblem som man var tvungen att ta tag i. Och då skapades Stora Barnhuset, som är föregångaren till Allmänna Barnhuset då. Och där skulle barnen vara minst 6 år gamla, för de skulle nämligen vara arbetsdugliga. Och det fick bara vara äkta barn, det vill säga inga barn födda utanför äktenskap. Från mitten av 1700-talet så tog man alla barn. Men här skulle de alltså försörja sig själva. De skulle jobba i spinnhuset, de skulle jobba med att spinna garn och karda garn och repa upp rep till flottan. Och så fick de faktiskt undervisning också ett par timmar om dagen, för de skulle kunna läsa katekesen och Bibeln. Men det var arbete, alltså typ 14 timmar om dagen. Och väldigt, väldigt hårda förhållanden. Och det finns bevarat listor på vad de åt och vilken mat det var. Vilka klagomål, de gick till kungen och klagade på att de hade så dåligt ställt, att det var så jobbigt där. Så det finns sånt bevarat, det finns en avhandling om det till och med. Men man såg barn som på 1600-talet som någon slags minivariant av vuxna helt enkelt. De skulle göra sitt och ingå i den här mycket strikta familjeordningen där husfadern stod först och han stod under prästen som stod under kungen. Och husfadern då regerade över hela hushållet, inklusive pigor och drängar. Barn skulle tuktas in i rätt beteende. Disciplin var oerhört viktigt. Det finns också i de bevarade handlingarna. Och religion förstås och arbete, tränas till att arbeta från tidig ålder. 1755 så bildar man också Lilla Barnhuset eller Politibarnhuset. Och politi, ni kommer att se om ni tittar på sådana här intagningshandlingar till barnhuset, att en del är remitterade av politikammaren eller politifullmäktige. Och det är alltså inte polisen, utan politiverksamheten i Stockholm, det var samma som socialvården eller fattigvården på andra ställen. Man tror att det är polisen, men det är det inte. Här tog man alltså spädbarn och barn upp till 6 år, de som inte fick plats på Stora Barnhuset. På 1700-talet fick man alltså så sakteliga en förändrad inställning till barn. Det här var ju upplysningstiden, man frångick de gamla medeltida värderingarna och tungt religiöst band och samtidigt som man trodde på häxor och alla möjliga saker. Utan nu var det upplysning, det skulle vara vetenskap, det var merkantilism, alltså vi skulle börja att förädla råvaror i Sverige istället för att bara sälja råvaror som då är sämre avans på. Och det här skulle drivas fram genom 1700-talet, det var då alla våra stora institutioner kom till. Och det som var viktigt var också folkhushållningen, alltså mat och människor. Det var en oerhörd brist på människor. Vi hade haft krig på krig på krig och framför allt det som krig utlöser, missväxter, epidemier stup i kvarten. Så att vi hade alltså brist på människor i Sverige som skulle syssla med det här, tillverka varor och odla saker och vi skulle bli självförsörjande. Och då komma fram till slut det här berömda som vi släktforskare hatar fullständigt, barnavårdsmetoden.
mordsplakatet 1778, Gustav den tredje som drev igenom det här, att det var så mycket barnamord på grund av att det var fortfarande oerhört stigmatiserat och olagligt att få oäkta barn. Så att man skulle då få rätt att stå som okänd, fast man inte var det, i kyrkböckerna. Och det här gällde ju ända fram till och med 1917, så att många av oss släktforskare har ju slitit sitt hår när man ser det här. Och i praktiken blev det ofta fäderna som står som okända. Sen kom man också på att de här barnen på barnhusen, de skulle inte, tidigare hade de alltså bott på barnhusen och jobbat i det spinnhus, och de hade såna här olika merkantila verksamheter som inte gick speciellt bra, de gick med förlust. Vissa barn hyrdes ut till de tidiga protofabrikerna som kom i Stockholm, och det kan man läsa om i Per Anders Fogelströms böcker, Vävarnas barn till exempel. Nu skulle man alltså istället ägna sig åt att skaffa fosterhem. 1785 kom den principen. Och då skulle man skicka ut barnen i landet, för de skulle då, pojkarna skulle lära sig jordbruk, för det var nyttigt för landet. Och flickorna skulle lära sig hushåll, för de skulle bli bra pigor. Istället för att hyras ut till någon fabrik. Dödligheten var ju enorm på barnhuset och bland de här barnen som hyrdes ut som fabriksarbetare. Så att man ville då att de skulle få ett sundare liv ute på landet och lära sig någonting som var nyttigt för landet. Det är alltså bakgrunden till att ni ser alla dessa barnhusbarn ute på landet. Då grundade man, slog ihop Stora och Lilla Barnhuset och grundade Allmänna Barnhuset 1785. Som då skulle ägnas åt att primärt skaffa fosterhem och i vissa fall understödja föräldrar. Det fanns nämligen olika typer av barn där, det kommer ni se om ni går in i det här materialet. Det finns ambarn. Det är alltså barn som togs in mot att modern förband sig att amma sitt eget plus ett eller två andra barn i 8 månader. Och det här var ju ett sätt, det var alltså väldigt dyrt att lämna in barnet på barnhem, men det var inte gratis. Utan det kostade mellan 200 och 400 riksdaler på 1800-talet. Och det var enorma pengar. Och då kunde man istället, om man blev godkänd som amma in barnet som det hette. De kallas för ambarn. Och det finns det speciellt kvar i arkiven vilka som blev ammor. Så det är en väg att hitta en okänd mor till exempel. Sen fanns det barn som var deponerade. De var bara där en kort tid för att föräldrarna hade tillfälliga ekonomiska problem eller var sjuka eller någonting sånt där. De var alltså inte överlämnade till barnhuset som de andra barnen. Där var barnhuset alltså ägde de så att säga. Det var de som bestämde över barnen. Men deponerade barn var bara tillfälligt där och hörde fortfarande till föräldrarna. Och sen utan det som heter barn utanför barnhuset i arkiven, så fanns det också understödsbarn, alltså barn som bodde kvar hemma men fick understöd under en viss tid från barnhusfonden. De är också inskrivna då. Och sen de som vi hittar ut i landet, fosterbarnen. Så det är två typer av barn även utanför barnhuset. Ett exempel på ett sådant här understödsbarn, vi tror ju alltid att det här var ju extremt fattigt och hemskt, va? Det är ett av många exempel. Axel Ferdinand Ädelgren, som till vänster här så ser ni hans barnhusakt. Han tog sig in 1830 i oktober. Och modern, läkarenkan, var fattig. Pappan var alltså läkare på Långholmen och dog. Och mamman hade flera barn, det här är ett av flera, som hon inte hade råd att hålla då efter inkomsten försvann helt enkelt. Men det här var ju tillfälligt, det blev rätt bra för honom. Han blev alltså student 1840. Sen fick han sina tjänstemannatjänster i departementen. Protokollsekreterare och sånt som var högt uppsatta tjänster. Kamrerare i Brandsäkringsförsäkringsverket. Och sen satt han i stadsfullmäktige en massa år och blev riddare av Vasaorden. Så att det här var alltså ett före detta barnhusbarn som var understödsbarn och som
det till slut gick bra för. De ryckte upp sin ekonomi och både han och syskonen kunde få en fin framtid. Varje år publicerades i tidningarna Adolf Fredriks församling där barnhuset låg dödligheten. Och där var dödligheten bland barnhusbarnen var ungefär 50%. Och där kan man säga att ja, 25-35% över alla år, men då i början på 1800-talet närmare 50% av barnen som togs in dog faktiskt. Antingen på barnhuset eller ganska snabbt efter att de hade placerats ut, om de var spädbarn. Och dels så kom de ju ofta från väldigt, väldigt dåliga förhållanden. De var alltså ganska sjuka och svaga när de kom in. Och speciellt om mamman inte hade kunnat amma, vilket är en stor anledning enligt vissa avhandlingar för att oäkta barn, som det kallas, har högre dödlighet än äkta. Därför mamman var tvungen att jobba, så hon kunde inte amma. Sen är det inte så jättenyttigt att packa ihop massor med barn i en byggnad i en tid där man inte vet någonting om bakterier eller hygien eller någonting sånt där. Så att det var ingen speciellt nyttig miljö att vara inne på själva barnhuset. Det finns ytterligare ett barnhus i Stockholm som är aktuellt när vi hittar de här ute i landet. Och det är Frimurarbarnhuset, som grundades i mitten på 1700-talet. Finns också arkiv kvar på det, både på Arkiv Digital och Riksarkivet. Riksarkivet är lite bättre där, för de har nämligen indexerat så man kan klicka på namn på vänstra sidan så får man upp. Och de här barnen, till en början, det var lite mer alltså lite bättre ställt föräldrarna. Till en början skulle de vara på barnhuset, men de skickades också ut sen via Allmänna Barnhuset ut i landet. Så man kan leta även i Frimurarbarnhusets arkiv. 1785 börjar man alltså att skaffa fosterhem. 1787 i oktober är det härifrån. Det är en berättelse av den präst som medföljde en transport barn. 49 barn från barnhuset till Bollnäs, Alfta och Ovanåkers församlingar. Då åkte de alltså med kärra och häst från Stockholm. Det var väldigt dåligt väder. Det tog ju tid. Och sen åkte de till prästgårdarna i de här socknarna och där hade prästen då fått i uppdrag att se ut några lämpliga fosterfamiljer som kunde hämta barn där. Det var en lång och tuff resa, men det här var den första stora utskickningen som fanns. Det finns hela berättelsen på Stockholmskällan för de som vill läsa mer. Eftersom jag själv har släkt i Bollnäs tyckte jag det var intressant. Här finns ändå en samtida bild på hur det var snö och regn och väldigt dåligt väder. De här transporterna var ju nästan som frakttransporter. Här är 1837 Norrköpings Tidningar, bara en av många annonser om alla fartyg som har anlänt till Norrköping. Och då har vi då ångfartyget Ormen Långe från Stockholm till Linköping med barnhusbarn och fraktgods. Det kom alltså en batch barnhusbarn där som frakt med båten helt enkelt. Här är från Västerviks Veckoblad då, att ångfartyget Elida har kommit i onsdags med 63 barnhusbarn av båda könen, anförda av en syster och tvenne sköterskor. Dessa små resande färdades sedan morgonen därpå härifrån med skjuts och företedde en särdeles imponerande anblick. Där det sutt och inpackade 10 på varje vagn. De flesta av dem lär ha fina nya föräldrar på landsbygden. Så här, det här var ett jätteindustri alltså. Om vi då kommer till arkiven. Så just när det gäller Allmänna Barnhuset och Frimurarbarnhuset så finns det väldigt mycket bevarat. Och tyvärr är det inte så med flera andra barnhus ute i landet och barnhem. Men där finns det i alla fall ganska så mycket.
Och de är filmade på Riksarkivet och förtjänstfullt till Arkiv Digital. De har även filmat de här bilagorna och handlingarna som man kan söka på. Så man får saxa emellan här också. Det första vi gör nu då, det är att titta om det finns några register som är sökbara. Och det finns det. Det finns Allmänna Barnhusets register på Stockholms stadsarkiv. Stockholms stadsarkiv har ett stort antal sökbara register. Om man går in i dem så kan man hitta ett om Allmänna Barnhuset. Och då kan man söka på namn. Och man får trixa lite grann. Det är en väldigt gammal sökmotor. Så man får trixa och greja lite grann med namn och så. Sen finns det då, för det här är alltså från 1798 till 1916. Sen finns det på Rötter, Släktforskarförbundets nätsida, under faktabaser, finns det något som heter Barnhussök, som är Storstockholms genealogiska förening som har gjort från början, tror jag. Och det är barnhusbarn under åren 1713 till 1802 som är sökbara och som vi har försökt att göra lite modernare i alla fall. Det var ett väldigt gammalt gränssnitt förut. Som man också kan söka då de tidiga barnen i. Det här är kanske inte så många som vet att den här finns och är väldigt användbar faktiskt. Vi återgår då till Nils Holm. Han som var född 1780, 0810, troligen. Ni vet hur det brukar variera med exakta födelsedatum, ju tidigare man går med. Men han var född i Stockholm. Så då bör man titta på det här då. Aha, kolla barnhusen. Så då gör vi det. Och då använder jag den här barnhussök som ligger på Rötter alltså. Och hittar Nils Holm. Född 1780-02-08. Registrerades i barnhuset när han var 10 1/4 år gammal. Finns i rulla 1791, volym 11, inskrivningsnummer 1436. Och det här kan man alltså då använda för att hitta honom i arkivet. I rulla 1791 som finns fotograferad. Han togs in 1790-1020 och lämnades ut 1791-08-27. Då har han ett utskrivningsnummer 1304 som också är väldigt viktigt att ha när man ska leta i originalhandlingarna i arkivet. Och sen får vi någonting mer här som brukar vara den stora frågan. Faderns och moderns namn finns med. Faderns förnamn är Petter Holm och efternamnet Holm. Och han var avliden skomakargesäll. Mamman heter Maja-Lisa och Gillberg i efternamn. Och så står det i registret då anmärkning om att modern har varit länge sängliggande. Redan det här är ju glädje för en släktforskare som söker just det här med okända barn och okända föräldrar. Då kan vi gå in på det här nummer 136 här då. I Allmänna Barnhusets serie D2A, volym 11 som det stod där, 1790-93. Och då hittar vi Nils Holm som har såriga ben, ser ni, står det där. Togs in 20 oktober 1780. Och fadern igen, då det är samma som står i registret, skomakargesällen, avliden skomakargesällen Petter Holm. Och modern sedan länge sängliggande Maja-Lisa Gillberg. Han har också en sån här akt då. Det finns även på de här som innan de registerna finns som finns på stadsarkivet alltså. Allmänna Barnhuset D2FA3. Det här har vi det här numret längst upp, 1304, som jag sa att man skulle lägga märke till. För det är numret på den akt, alltså utskrivningsakt han har när han skrevs ut. Och han skickades då som fosterbarn, ett av de här tidiga då, redan 1791. Efter att det står hans föräldrars namn så skickas han till Lars Danielsson i Lilla Björkö.
i Eds socken i Kalmar län. Och Ed är Västra Ed, alltså Västervik idag. Så då ser vi var han kom någonstans och allting. Västra Ed, glädjande nog finns det husförhörslängd så pass tidigt. Vi letar upp lilla Björke. Där står den här, Lars Danielsson, han är 29 år. Kajsa Nilsdotter, 26. De var ovanligt unga för att vara fosterföräldrar faktiskt. Och hade småbarn själva. Men en bit ner här, trea från slutet, så står alltså barnhusgossen Nils Holm, 11. Och han var duktig på att läsa och skriva, står det här också. Det här var ett ovanligt bra fosterhem. Han blev kvar här. Det här är då senare. Lilla Björke igen och då har de växt till sig allihopa. Och barnhusgossen Nils Holm är 19 år. Det här är ganska ovanligt därför att de fick betalt till de var 13-14 till konfirmationen. Sen var de skyldiga att försörja sig själva och flyttade oftast iväg. Va? Man fick mest betalt för små barn under 6 år. För de var inte arbetskraft. Sen minskade då ersättningen till fosterföräldrarna efter 6-årsåldern och minskade successivt till 14 år. För då ansågs de kunna arbeta på gården och hjälpa till så att de var mer till nytta för familjen och då behövde de inte ha så mycket pengar för dem. Men det här var ett sätt för många familjer att få lite kontanter. Det här var ju naturahushåll för det mesta på den tiden. Man hade väldigt lite kontanter och det var ett sätt att försörja sig, dryga ut försörjningen, få kontanter. Och man ser väldigt många fosterfamiljer som är väldigt gamla. Fanns ju inga pensioner så då kunde man ta barnhusbarn istället. Men det här är jätteovanligt. Han är alltså kvar när han är 19 år så det här var nog ett väldigt, väldigt bra fosterhem som uppskattade honom. Han fick ju naturligtvis jobba som dräng på gården men han bor i familjen. Och det är ganska så vanligt faktiskt. Nu kommer vi då till arkivguld för oss alla 500 nördar som sitter här och lyssnar. Vad får man reda på sånt här då? Det här är från NAD, Allmänna Barnhusets arkiv, förteckning och serie E. Och det är handlingar till rulla över barn, rulla över spädda barn, äldre barn, extra barn, klinikbarn, utlämnade barn, understödsbarn till exempel. Det här är den mest intressanta delen av ett arkiv. Om ni vill prata med Claes Westling så driver han det jättehårt det här. Vare sig det är kyrkoarkiv, domstolsarkiv eller några andra arkiv som det här är så ska man alltid gå in i serien som heter Handlingar till. Som kan vara serie H, F eller E beroende på arkiv. Och det är här vi hittar de bästa upplysningarna om barnens barn. Och här måste jag också ge en eloge till Arkiv Digital. De här har Arkiv Digital fotat, många av de här, inte alla. Fortsätt gärna i samma stil. Alltså, det är här vi hittar alltså de riktigt, riktiga godbitarna i arkivet. Det är inte alltid vi hittar någonting. Mitt exempel här är alltså osedvanligt fylligt. Och jag har bara tagit ett i mängden och råkade hitta ett sånt här bra. Ju längre fram man kommer, desto svårare brukar det bli. Och ju finare föräldrarna är, desto mer hemliga är de. Då är det svårare att hitta. Och sen händer det ju någonting hemskt här. I början på 70-talet så var det väldigt modernt bland sociologer och sådana som sysslar med befolkningsundersökningar, även sådana som jag då, att man skulle studera typår. Man behövde inte ha samla material om allt och alla varenda år och sånt där, utan man tog ut typår och så skulle man använda det som forskning. Då gjorde man så på arkivet, Riksarkivet också. Att man tog ut gallrade efter 1843. Så man har bara typår kvar då med de här handlingar till serie där alla godbitarna står. Resten har man alltså slängt och där blir man väldigt, väldigt sur på när man upptäcker det här. Men det var så på den tiden.
Men det är så sent som 70-talet alltså. Nu tittar vi här då på inkomna handlingar, serie E5A. Handlingar till rullade barn. Och då hade han ju nummer 136 som inskrivningsnummer och 3209 som utskrivningsnummer, va? Eller 3206. Och då ser vi här att man ansöker om att få barnhuset ska anta, det här är prästen då i församlingen, ska anta några barn. Och det är avlidne skomakargesällen Petter Holms och hans hustru Maria-Lisa Gullbergs tre pojkar. Nils har alltså två bröder som också kommer in på barnhuset. Nils född den 8 och döpt den 11 februari 1780. Nu får vi exakta datum på dem. Petter Gustav född den 14 och döpt den 17 augusti 1783. Och Johannes född den 3 och döpt den 24 juni 1788. Det finns alltså två syskon till Nils. Så det här är ju extra guld för den som har Nils bland sina vänner. Och så står det också i brevet att fadern blev genom en vådlig händelse dödad för 3 år sedan. Modern stad i den allra yttersta fattigdom och har på 1 års tid ej ägt någon hälsodag. Har nu slutligen på ett par månaders tid bundits alldeles vid sängen och utan ringsta hopp om en förbättring. Och man har försökt då ge de här barnen allmosor och sånt, men det räcker inte, det går inte att försörja dem längre. Vi får en samtida beskrivning om varför de här barnen hamnar på barnhuset och hur de hade haft det. Det här är alltså ganska ovanligt att man hittar, men det finns. Det finns. Jag har haft flera fall på som uppdragsforskning. Då får vi alltså föräldrarna, vi kan ta fram föräldrarnas vigsel. Vi kan ta fram Nils dop, han döptes till Nikolaus egentligen. Som är att komma ganska långt, så kan man gå vidare från det här. Men man kommer alltså ganska långt på släktforskning om man har tur och hittar någon som det är ordentligt dokumenterad. Och de här 1700-talsbarnen är alltså oftast bättre dokumenterade än 1800-talsbarnen. När det blev en explosion i barn födda utanför äktenskap och så i Stockholm. Och också en explosion i fäder som försökte hålla sig hemliga. Så att det är svårare då. Man kan hitta mycket. Man kan också hitta absolut ingenting. Och de som betalar för sig, alltså verkligen har betalat de här pengarna, då kan man misstänka att det finns en antingen föräldrar eller en fader till barnet som har ganska bra ställt, som betalade och köpte in barnet där. Och många gånger hittar man inte speciellt mycket för de var otroliga på att hålla hemligt. Jag har haft exempel på folk som har haft både 3 och 4 oäkta barn tillsammans men fadern var gift någon annanstans så ändå lyckats hålla alltihopa hemligt liksom. Och det var sån skam och sån stigma alltså, så att man gjorde nästan vad som helst för att det inte skulle märkas. Ett annat sätt att hitta barnhusbarn är också att titta på fosterföräldrarna. Speciellt från mitten på 1800-talet och framåt. Många gånger kan det vara släkt, nära släkt, alltså syskon eller föräldrar eller någonting sånt. Så man ska undersöka deras, om de har något samband med en eventuell moder. Sen hittar vi också intressanta exempel. Där med bidragsbedrägeri är ju inget nytt liksom. Det har man gjort länge. Det här är då en notis från Folkets röst 1852. Att änkan Ekbom har fuskat här. Hon tog ett barnhusbarn som kom dit då enligt akten 1846. Och det här barnet dog väldigt snabbt, alltså inom några månader. Och det finns i dödboken för fastena socken så finns han med här längst ner här, barnhusbarnet, att han dog. Men det talar inte hon om för barnhuset och tydligen var inte prästen där och inspektera för de ska egentligen inspektera varje år. Så att hon fick betalt för det här barnet i 6 år till.
Så hon åtalades då för bedrägeri. Men det är ingen nyhet det här med bidragsbedrägeri, inte. Något annat som man kan se om man tittar i de här gamla historiska tidningarna är då att alla barnhusbarn, långt ifrån alla barnhusbarn, hade det bra. Det här är ett av väldigt många exempel på en flicka som dör av svält och vanskötsel hos sin fosterfar. Augusta Charlotta Gers. Och där tidningen Aftonbladet då beskriver hur dåligt och hur hemskt hon hade blivit behandlad och hur de upptäckte det här. Så att en del fick ju byta fosterhem dessutom väldigt, väldigt ofta. Och andra misshandlades helt enkelt och behandlades väldigt illa. Jag tror att det förekommer en hel del sexuella övergrepp och sånt också när de bor hos ensamstående män och så. Inte alla, men det fanns sånt. Sen hade vi alltså barnhus på andra ställen. Göteborgs stad hade barnhus som kallas Stampen. Här finns arkivet på regionarkivet, tror jag. Det finns på Arkiv Digital en senare alfabetisk lista över barnhusbarnen där. Som står under avskrifter, men det står Göteborgs barnhus så att man kan hitta det på det sättet. Sen fanns det också Östad barnhus. Det här är bara några av dem som fanns där. Det var de här rika skeppsredarna och handelsmännen från Göteborg, Niklas Sahlgren och Alströmers, som grundade det på 1700-talet. För barn som vars föräldrar hade omkommit eller inte kunde försörja dem och så. Och där finns det ganska intressanta arkiv faktiskt. Den finns på den här tryckta listan med bokstavsordning finns på Arkiv Digital och den handskrivna originalet finns på Riksarkivet. Så där får man hoppa igen lite grann. Då hittade jag en lite rolig en här faktiskt. Jag tycker om att följa upp de här barnen. Georg Jakob Hjalmar af Forselles, alltså en adlig man som har lämnats in utav modern tillsammans med syskon för hon kan är änka då och kan inte ta hand om dem. Och då står det omdömen om barn och här, omdömet om honom är att han ser frisk ut men är mycket bortskämd och illa uppfostrad. Och då undrar jag vad hände med honom då? Jo, just han blev den så kallade Alaska-greven som skrev böcker på 20, 30, 40-talet. Och han blev guldgrävare i Alaska och gifte sig ett antal gånger och levde ett rumlande liv. Men skrev böcker som är väl till hälften sanna och till hälften inte. Som sålde ganska bra här i Sverige. Så man kan hitta lite roliga saker där också. Men där kan man också leta om man är från västra Sverige. Framförallt det här registret då, sen hittar man originalet alltså på Riksarkivet. Sen kommer vi till del två, fosterbarnsindustrin från början var alltså Allmänna barnhuset och sen efterföljande andra barnhus som skickade ut sina barn i landet. Det här blev mindre och mindre vanligt mot slutet av 1800-talet och i början av 1900-talet så förändrades den här verksamheten. Man inrättade någonting som heter Utackorderingsbyrån i Stockholm 1890. Och det finns, arkivet där finns på Socialregisterbyrån, Fattigvården för Stockholms stad. Och det finns inte filmat vad jag vet idag. Andra kommuner var alltså då som tidigare Fattigvården. Där hade man, sen fanns det också privata fosterhem till mycket större del, som alltså proffsfosterhem. Och sen inrättar man uppfostringsanstalter. Något som är på lite tapeten nu igen kanske, men då skulle man ta hand om, det fanns ju barn även då som drev omkring på gatorna och inte hade några ordentliga hem och väldigt, alltså föräldrarna söp eller fanns inte närvarande och så. Och nu skulle man börja rusta upp och bygga upp folkhemmet Sverige faktiskt så här tidigt. Och Utackorderingsbyrån, det är den heldragna linjen här. Ser ni hur antalet barn ökar och så försvinner 1926. Och den streckade intagna på barnhuset, de minskar alltså i takt med att utackorderingsbyrån ökar. Utackorderingsbyrån, hade inget barnhem utan de tog barnen från föräldrahemmet och
gav de fosterhemsplaceringar. Sen ser ni att nästa slutar då i slutet på 20-talet. Och då kom dels den fosterhemsverksamhet som vi ungefär har idag, men framförallt de här mindre barnhemmen där det var meningen att barnen skulle bo länge, som det har varit mycket skandaler om faktiskt. En del var ganska vanskötta. Det har varit flera tv-program. Men där var meningen att barnen skulle bo och uppfostras och gå i skolan. Så man ändrade helt sin filosofi. Här är en bild från ett sådant barnhem då, där barnen bodde i barnsalar och hade undervisning och disciplin och så på dagarna. Vanartiga barn, de här som drev omkring på gatorna och ofta kom från väldigt, väldigt underprivilegierade hem. Det fanns dels Åkerbrukskolonin Hall, som är Halls säkerhetsfängelse idag. Men dit skickades pojkar då för att lära sig jordbruk och hantverk och olika former av hantverk. Det var sträng disciplin, det var en uppfostringsanstalt. Det finns en avhandling om den kolonin där bland annat hon som har skrivit den har tagit fram brev som barnen har skrivit efter de har lämnat Åkerbrukskolonin. Har skrivit till sina lärare. Och det var långt ifrån alla som vantrivdes. Det var nog en hård disciplin där och många som inte gillade det. Men många som skriver och tackar för att de hade fått komma på rätt väg och fått lära sig ett yrke och nu går det bra för mig och sådana saker. Det är klart, de kom ifrån hem som var otroligt påvra, så att här fanns ju i alla fall mat och kläder. Man kan kanske vara tacksam för det. Många barn var det. Det är lite svårt för oss att föreställa sig, men så var det. Sen fanns det för mindre barn då Gålö, som var prins Karls uppfostringsinrättning för fattiga och vanvårdade barn, som bildades i Stockholm på mitten på 1800-talet. Fanns på Söder och sen köpte de en hel ö, Gålö. Då alla som hade torp och gårdar där, de var alltså hyresgäster, hade arrenden. Och de fick inte ha arrende om de inte tog ett eller två fosterbarn. Och så byggde man en skola där och så drev man det på det sättet. Och det var väl inte alltid det blev så bra fosterhem eftersom de var ju tvingade att ha fosterbarn. Men det var också sådana barn som löpte risk att bli vanartiga, så man tyckte i alla fall att de levde inte så väldigt bra och disciplinerat liv. Där finns det också arkiv kvar. Halvbra bevarade, men ändå så att man kan hitta och leta. Och det här med brev hem, det finns också på Allmänna barnhuset och de är inte filmade. Jag vet inte hur det är med sekretesslagarna där, men det finns i de här handlingarna, serie E, även en brev från tidigare barnhusbarn. Ofta att de skriver och frågar om de vet någonting om föräldrarna och sådär. De är inte filmade. Det står ofta på deras akt om de har hört av sig, så många år efteråt, eller barn och barnbarn kan det vara. Sen har vi det här som kom då slutet på 1800-talet. Obemärkta kvinnor. Tidningarna börjar bli fyllda med annonser, sida upp och sida ner, om dam som önskar vara okänd. Obemärkt inackordering står det här. Ja, alltså kvinnor som väntade barn utan att vara gifta. Som fick åka iväg då om de hade möjlighet och pengar. Till någon annan ort, gärna ute på landet, ute i skogen någonstans. Och bo då i ett hem som ofta någon kvinna som drev då, ibland barnmorskor. Och föda sitt barn. Och sen skrevs det då in där, va? Barnen på den tiden skrevs ju in där, de föddes inte där mamman bodde. Så att det skulle inte synas att hon hade några barn. Och vissa ställen hade då också den servicen att de såg till att barnet fick ett fosterhem. Det står i första annonsen här, står det, observera, barnet får stanna. Då ordnade den här barnmorskan eller sköterskan med fosterhem. Det här var som en business, jättebusiness. Det var hemskt många som höll på med det här. Och många som utnyttjade det också. Jag har följt sådana också som till varje pris höll precis allting hemligt i 60-70 år. Sen ibland så finns det i bouppteckningen vem som var mamma.
Privata fosterhem nämnde jag förut. Det var ju dit de kom, de här obemärktas barn då. Och det var också långa, långa rader med annonser i tidningarna, speciellt storstadstidningarna. Från slutet på 1800-talet och ända in på 40-talet, 1940-talet. Om fosterhem. Och en del var väl bra. Och en del var mindre bra. Den bilden här är på den mest ökända änglamakerskan från Helsingborg. Hon som tog livet av barnen istället. Det är nämligen så att man kunde betala i allt för ett, brukar det stå i annonsen. Och då innebar det att man betalade en klumpsumma som skulle räcka i hela barnets uppväxt. Det var väl väldigt typiskt att det var någon pappa som önskade, det var väldigt okänd, som betalade det här. Och då var det ju frestande då för fostermodern, om hon inte var alltför moraliskt lagd, att ta pengarna och antingen, det vanligaste var att barnet fick jättedåligt skötsel och dålig utspädd mjölk och sånt här så att de tynade bort. Eller som vissa änglamakerskor då faktiskt riktigt tog livet av dem. Det var frestande för en del att göra det. Och andra var det månadsbetalning som står i annonsen här. Och det var alltså så pass mycket så att en flicka med vanligt normalt jobb, hon hade inte råd att betala det här. Hon hade inget kvar att leva på själv i princip. Det var en väldigt otrevlig, tråkig konsekvens av extremt moraliska bedömningar helt enkelt. Här är ett större sån här. Vissa hade en riktig ordentlig business. Det här är syster Elsas hem som inte alls drevs av syster Elsa utan någon som heter Julia någonting. Och ser inte vad jag skriver namnet här. I Örebro. Förlossnings- och vilohem. Vilohem och barnkrubbor för späda och klena barn och sådär. Det var en jätteverksamhet. Tyvärr så var det så att Örebro kommun ville inte ha det här så att hon sattes inför rättegång. Jag fick en rättegång och dömdes och så flyttade hon från Örebro till Älmhult och skapade mycket kända Vita Korset som nyss revs där. Där Ingvar Kamprad föddes. För det här var ett förlossningshem även för gifta vanliga kvinnor. För det började bli mer accepterat och mer inne att föda hos professionellt så att säga och inte i hemmet när han föddes. Och det här tog man också emot hos sådana här obemärkta kvinnor och ordnade med fosterhem och så. Det här var ett väldigt berömt ställe och det finns flera ställen där det var drevs i nästan industriell verksamhet. Skänning är ett annat. Och ni ser ibland, ni som tittar i socknarna, att det finns socknar där det är osedvanligt många barn som föds med okända föräldrar. Eller fader okänd, men många okända föräldrar innan 1918 och sen fader okänd. Och de är födda på samma ställe. Och det är såna här barnmorskor och sjuksystrar som hade de här förlossningshemmen. Man vet inte riktigt hur många det fanns. Och det finns en professor på Linköpings universitet som heter Johanna Sköld. Hon har ett forskningsprojekt tillsammans med en doktorand på det här. Så de håller på att försöka kartlägga hur mycket såna här privata förlossningshem och hem för obemärkta. Och barnpensionat fanns det också där man kunde lämna ifrån sig barnen om man skulle åka på semester. Det var lite för mer välbeställda. Och långa tider faktiskt när man inte orkar med dem längre. Hon håller på med forskning. Hon höll föredrag på DIS filbyte för en månad sedan. Mycket intressant. Det här är typiskt sån här. Det här är från Stenstorp kyrkoarkiv. Och ni ser att det står fader okänd, moder okänd. Sida upp och sida ner. Sista har en moder men fadern är okänd. Stenstorp är ett sånt ställe där det fanns en sån här verksamhet som tog hand om mödrar som ville vara okända. Och brevet som är inlagt här i födelseboken handlar om ett barn som långt, långt efter 1928, alltså 14 år efter han föddes, får plötsligt bli erkänt utav sina föräldrar. Och det är också lite guld värd faktiskt att hitta det, att det finns bevarat. Om man vill läsa mer om sockenbarn och vad som gällde och hur man skötte det här så finns det en
Väldigt bra bok. Som man, det är en historia om ett sockenbarn, men det är skrivet utav dels en ättling, Rolf Lind, men framförallt av professorn i historia i Stockholm, Anna Götling Kåks, som är då grundaren av mikrohistoria i Sverige. Alltså mikrohistoria handlar om när man gör historia om de små sakerna nere på, i verkligheten. Och den handlar om ett fosterbarn, men det är oerhört lärorikt, för de tar, går igenom precis vad som gällde med placeringar och vilka som bestämde och var man kan hitta det och hur de har letat i arkiven. Bra referenser och så. Så jag tyckte den här var en utmärkt lärobok för de som vill läsa mer om just det här med sockenbarn, alltså de som blev fosterbarn på landet helt enkelt, för det var andra förhållanden för dem. De fick byta fosterhem ofta för att det gick efter där föräldrarna var skrivna, var de som hade ansvaret i den socknen och så vidare. Men det kan man läsa om mer här och bli mycket klokare faktiskt på det. Johanna Sköld, som jag nämnde, har skrivit om fosterbarnsindustrin. Två böcker, Fosterbarn i tid och rum och Fosterbarnsindustri eller människokärlek, det är hennes avhandling. De här är utsålda, men de finns på bibliotek och så om man vill lära sig mer om fosterbarnen. Så har jag en liten önskelista här då, eftersom vi är på Arkivdigital. Mer digitalisering av barnhusarkiven, jag vet att det är på gång, men ännu mer. Och så de här bilagorna till kyrkobokföring och det som jag pratade om tidigare, serie E och serie F, alltså de här handlingar till som finns i olika arkiv. Men börja, vissa bilagor till kyrkobokföringen är fotade, inte andra. Och då, i den mån de finns kvar, för det gör de inte alltid, de har också gallrats friskt år 1916 tyvärr. Men finns de kvar så är de ofta guld, alltså där kan man hitta fantastiska grejer. Och sen jobba lite med fosterbarn och förlossningshem och hur man kan man få med det och forska på. Och även andra städer än de jag har sagt. Och sen vet inte jag hur det är med filmning på kommunala arkiv, men det finns ju ingenting i princip. Då är Stockholm stadsarkiv är ett kommunalt arkiv kan man säga, men, och Göteborg stadsarkiv. Men de andra kommunala arkiven, sockenstämmer, protokoll finns ju till en del i kyrkoarkiven, men efter 1863 då så blir det ju de kommunala arkiven. Och där finns det ganska så lite på nätet. Och ofta kommer ju de här barnen från ställen där vi inte själva bor och inte alla som har ett landsarkiv i nästa kvarter som jag har. Så att man har massa önskelister här i alla fall. Och därmed tänkte jag säga tack och välkomna frågor istället. Ska vi ta stop share här också? Ja, Jag hittar precis. det Tack, någonstans. tack så Så. jättemycket, Chris. Det här var ju väldigt intressant och lärorikt. Så En hel stort. timme till frågor här. Precis, och nu är det full fart på frågorna då. Och vi har fått en hel del frågor i chatten här under tiden. Så jag vet inte, vill du börja, Cissi, och läsa upp? Ja, jag ska bara leta rätt på rätt ställe här. Yset, är det någon som har någon förkortning? 1359 ser jag som första riktiga frågan här. Oj då. Nej, men de ställer alltid under tiden här, det föreläsningen pågår, så har vi alltid haft. Men är barnhusbarn samma som barnhemsbarn? Du pratade lite om det här i början precis. Nej, Något. barnhus var alltså de här tidiga i storstäderna. Det heter det barnhus. Man brukar säga att barnhem, det är väldigt löst, alltså väldigt olika. En barnhem börjar komma då när man börjar med den här andra systemen i slutet på 1800-talet. Och det är framförallt 1900-talet som man säger barnhem. Okej. Och det återspeglar lite här att egentligen skulle det vara någon slags hem då, de skulle bo där. Okej, sen är det lite annat här. Ska vi se här. Här är en Kristina som skriver. Min förfader blev inpraktiserad på Frimurarebarnhuset 1789. Jag slog upp att det betyder ungefär inlämnad i smyg. Ska man alltså tolka det som att någon bara smög in honom där utan att ge sig till känna? Och var det vanligt att folk gjorde så? Ja, Det var det. nu har jag haft tur och hittat Nils Holm här som faktiskt hade föräldrar. Men det är mycket föräldrar okända och det här är ju efter 1785 då och barnamordsplakatet. Va? Och de kan det ändå också vara till och med inskrivna i kyrkobok, men att man lämnar in dem som
hemliga barn. Man bara gick dit och lämnade och Ja. behövde inte tala om vem man var helt enkelt. Då, så Nej, att det det... är mycket, och hittebarn, man lämnar dem på andra ställen. I en kyrka eller bara ute på stan, eller, beroende på bakgrund. Och då hittar man ju inte speciellt mycket. Nej, men precis, det finns ingenting där. Nej, man har inga uppgifter om föräldrar och sånt där. Sen har vi Åke som undrar var frimurarbarnhuset låg. Åh, det har jag glömt. Alltså, jag har vetat det, men jag vet faktiskt inte idag. Ann-Louise eller Niklas kanske kollar upp det här under Ja, kan tiden. ni googla Så, det lite? ja, Jag kan så inte göra det samtidigt som jag har det här på. nej, men vi återkommer till den. Vi Ja, hjälps åt att komma ni ihåg det såg, här. det var ett fint hus. Jag hade ju en bild på det. Det var ett fint Ja, hus. men precis. Jag kommer tyvärr inte ihåg var det var någonstans. Sen har vi samma Kristina här igen som skriver, min Anna blev skickad till fosterhem utanför Stockholm bara 3 dagar efter att han lämnades in på barnhuset. Hur kunde man ordna fosterhem så snabbt på 1700-talet när man måste ha skickat brev om saken? De kan ju ha vetat att barnet skulle komma in tidigare. Som ni såg så skrev man, prästen eller någon betrodd skrev en ansökan. Och sen tog det lite tid för direktionens, det finns i serie A, direktionens protokoll. Ansökningarna och så om de blir bifallna eller inte. Och de hade ju inte möte, ja, en gång eller 2 gånger i månaden hade de möte. Och då hade de ju kanske vetat att det här barnet skulle komma in. Eller att man hade olika fosterhem på gång, man har en lista på fosterhem, eller att det var faktiskt en släkting. För att återgå till frågan tidigare så är det nog på lite olika ställen. Där står att det har legat på Kristinebergs slott. Det står att det har legat i Blackeberg, Bromma. Så det har nog varit lite olika i olika tidsperioder. Men googlar man på Frimurarbarnhuset i Stockholm så hittar man en hel del uppgifter om det. Nu kände jag igen det, Kristinebergs slott och sen Blackeberg, för det finns bilder från, det fanns ju kvar ganska länge in på 1900-talet och de flyttade till mer adekvata lokaler i Blackeberg. Nu känner jag igen det när du säger det. Tack Niklas. Jag går vidare. Lilian här skriver, jag har hittat det barnhusbarn jag letat efter på Stockholms allmänna barnbördshus. Där står föräldrar okända. Han är döpt i Jakobsbergs församling. Kan man ändå hitta föräldrarna? Det står vilka han blev utlämnad till och så vidare, men det är inte föräldrarna. Ja, det är inte så lätt. Det är ju alltså det här vi förbannar om barnamordsplakatet. Jakobsberg är ju, man får försöka följa, det beror på lite när det är och hur bra det finns material. Om modern kanske var i Jakobsberg, det är lite ovanligt, de brukade döpas på barnbördshuset faktiskt. Och om det kan finnas där någonting, men det är jättesvårt. Sen Som är det jag väl, sa, ja, ursäkta Chris, kör på. ja, som jag sa, man var fruktansvärt bra på att hålla saker och ting hemligt. Sen är det ju så som ett allmänt svar på liknande frågor, om man kan hitta något. Absolut kan man hitta det. Det gäller nog bara att leta tillräckligt mycket. Vi vet ju inte vad som finns i handlingarna förrän vi har Nej. tittat på dem. Så det gäller att vara nyfiken och gå igenom så mycket handlingar man kan. Och där man kanske minst anar det dyker upp en liten Ja. detalj. Är han döpt i Jakobsberg så skulle man ju titta där då, något barn som är, ja, i närheten av den här födseln. Då står det väl okända föräldrar där också. Men om det står ålder, är det sent på 1800-talet så står det ju födelsedag på mamman. Senare delen av 1800-talet. Och då kan man börja söka på det. Kvinnor som är födda det datumet som bor i närheten. Så det finns olika trick som du säger, Niklas. Ja, och sen har vi ju det stora nya trixet, det är ju att göra ett DNA-test och försöka klura den vägen. Ja. Det är inte enkelt och det är inte bara att ge sig i kast med den okända grenen, utan man ska utreda alla grenar som är kända först. Jag Att har ett sådant komma från rätt exempel håll. här med tillstånd från min sambo. Han har en DNA-träff. Han är enormt ointresserad själv kan jag säga. Men han har en DNA-träff som har en okänd pappa, alltså en pappa som har okänt ursprung. Alltså en gammal man.
Och han har träffat så här hyfsat halvhög. Och jag tittade på det här och så såg jag att det där barnet var fött i Stockholm. Eller det var inte fött i Stockholm, men mamman var född i Stockholm. Och bodde i Stockholm. Och min sambo är från så här Östergötland liksom. Och det här, nej men det här kan inte vara rätt. Men så visade det sig att hon var barnmorska. Och hon hade varit och jobbat ett år i Östergötland. Och precis när barnet började ha blivit till så blev det till i huset mittemot där jag bor nu i Vadstena. Och på en mil åt ena hållet så bor min sambos ena släktgren och en mil åt andra hållet bor den andra släktgrenen som alla var drullputtar utan like. Så nu gäller det bara att hitta vem som är den skyldiga. Men uppenbarligen så har hon träffat på någon utav dem. Så det går som du säger Niklas, man får ju leta och leta. Jag har inte hunnit med mer än det här. Precis, det är ett stort jobb men det är inte omöjligt att göra det. Nej, när det är så pass nära så finns det ju tillräckligt träff. Nu ska vi se. Nästa fråga här då. Ja, vi tar här en till ljuset där. Min mamma var på barnhem i Norge cirka 1931-32. Ja, mellan 31-32 och 40-41 på Knivsö utanför Halden. Hur kan jag få information om hennes år där och hur det var? Vet du något om det? Jag skulle nog kontakta dels Norska Riksarkivet. Men sen kan det här vara ett kommunalt barnhem. Så att den socknen, som nu kan jag inte Norge helt bra, men den socknen som det här tillhörde, den kommunen alltså i Norge. Ta rätt på om det finns någon sån här hembygdsförening, för de brukar ha väldigt bra koll även på släktforskning. Och vad man ska vända sig om, det finns kommunala arkiv och så, om de känner till barnhemmet överhuvudtaget. Då kan man googla efter liksom den socknen och om det finns någon sån här norsk typ hembygdsförening, de heter lite olika. Eller fråga någon norsk spalt. Det finns en som heter Släktshjörnet som finns på Facebook. Så man kan gå med och fråga norska forskare om hur man hittar det här. För det finns ju säkert fler som har varit på det där barnhemmet. Så skulle jag göra för att få lite mer kött på benen från de som kan. Mm, tack så mycket. Vi har Helena som skriver. Min far föddes på Allmänna barnbördshuset 29 juli 1914. Men jag hittade honom inte i rullorna. Sökte igenom året 1914 utan resultat. Men då är det en som kommenterar, men barnbördshuset är väl BB och inte samma som barnhuset? Ja. Det är många som blandar ihop det där, för de ser likadana ut. Mm. Långa namn och sen så står de efter varandra i alla arkivförteckningar. Men det allmänna barnbördshuset, det var alltså ett BB. Mm. Förlossningsklinik. Men det allmänna barnhuset var där man skrev in barn som inte hade försörjning. Och grejen är att de satt ju, de var precis bredvid varandra de här. Och hemskt många av barnen på barnhuset är födda just på barnbördshuset. För att de tog in många såna här ensamma mödrar. Även från andra delar av landet som reste dit faktiskt för att föda barn. Diskret. Då går vi vidare. Lena skriver här. Min mormor lämnades 1895 till Allmänna barnhuset. Det betalades 400 kronor. Båda föräldrarna okända. Hon kom till fosterföräldrar i Blekinge. Vem utsåg fosterföräldrarna? Om man inte kan säga att de är släkt, man forskar lite på dem. Så var det på 1895. Det var vanligtvis prästen eller då socknens, alltså kommunen var det. Kyrkokommunens sociala som förestogs av prästen. Prästen hade mycket att säga till dem. De som utsåg föräldrar då, som de tyckte var, eller föräldrar fick söka. Och man annonserade faktiskt ibland. I slutet på 1800-talet så finns det annonser i tidningarna om att Allmänna barnhuset ville ha fler fosterhem. Så att det fanns lite olika sätt. Men prästen brukar vara väldigt starkt inblandad i det här och kontrollera hemmen och tala om de var skötsamma och så. Tack. Vi ska se här. Jag har ett barnhusbarn på Allmänna barnhuset som blev intaget 1861. Där finns ett nummer på ett protokoll. Kan man där se vem som gjort inbetalning av 300? Och så står RMT. Jag vet inte om det är riksdaler där. Eller ja. Vad. Ja. Längre ner står att modern togs ut
tog ut dottern samma dag och erhöll då 78 riksdaler. Var det vanligt? Nej, det är inte vanligt. Inbetalning av det, är ju, det får man gå till protokollen serie A och titta på beslutet, den datum som hon tog sig in, det här barnet. Och se om det står vem som har betalat. Och sen kan man gå till räkenskaperna som jag inte tror är skannade på nätet. Och se också. Men är det sån här, ofta är det ju hemligt. Och då finns det inte angivet. Det står bara att de har fått betala 300. Men inte vem som betalar. Just på grund av sekretessen då. Men det här med att modern tog ut dottern samma dag. Det har jag aldrig sett faktiskt. Men då... Troligtvis så förvandlades barnet till sånt här understödsbarn. Alltså det var en gissning när jag ser det här. Att någon, förslagsvis pappan antagligen, har betalat pengar och sen vill hon faktiskt ha sitt barn. Och då får hon understöd istället för att ta hand om det själv. Det finns alltså sådana så där det står i akten att de vistas hos modern. Det är inte okay. Ovanligt alls. Tack. Annette undrar, finns det någon information om namnen på barnhusinspektörer i slutet av 1800-talet? Min morfars biologiska far sägs ha varit en sådan inspektör. Det finns i arkiven, inte skannat, men det finns vilka som var inspektör. Det får man tack. Kontakta stadsarkivet och fråga eller åka dit. Stockholms stadsarkiv finns det på. Gun undrar, har du hört talas om Svalboet på Söder i Stockholm? Jag har hört det. Inte mer än så. Kommer du ihåg vad det är för något då? Eller är det något? Nej, det har ingenting med kvinnor. Och... Niklas googlar lite grann här. Kan vi jag se googlar kan lite grann igen. Där då. Ja, det är något som har gått förbi. Vi återkommer till detta. Matilda undrar här, det här... När du visade tidningsklippen det här om obemärkta kvinnor. Under vilken tidsperiod skedde detta? Det fanns ju egentligen liksom hela tiden. Men det blev vanligare och vanligare då från slutet på 1800-talet och framåt. Det här med att man annonserade och sådär. Det blev en annan organisation på det hela. Men många av de här som frågorna vi har haft nu, det är också kvinnor som vi egentligen ville vara obemärkta som det heter. Alltså inte märka så att de hade oäkta barn eller att de skulle ha barn. Men alltså just det att de hette obemärkta, det kom då i slutet på 1800-talet. Det blev en fras som man, när man annonserade i tidningarna. Ja, enkel googling så hittar man lite om Svalboet. Bland annat på en sida om Södermalm. Där skriver man att på Bastugatan hade man ett upptagningshem för mindre barn som kallades Svalboet. Står där lite. Lite historik kring det. Så återigen Google. Men du kan väl lägga ut länken på det i chatten kanske? På den träffen du har eller? Kan jag göra. Det var senare när de började med. Det blev ju så övermäktigt. Alltså, för Stockholms befolkning ökade enormt. I alla de större städerna. Och sen blev det här med att det, ja, oäktas kan man inte säga. Men barn som föddes utan bägge föräldrarna blev vanligare och vanligare. Man visste ju inte vad man skulle göra till slut helt enkelt. Och detta verkar vara i början på 1900-talet. Ja, typiskt när det... Alltså industrialiseringen, det flyttade in massor med unga kvinnor. Och jag har ju följt just på uppdrag. De flyttade in till Stockholm då från 1890-talet och framåt från landet. Och det var ju tjejer 16-17 år som hade precis samma drömmar som unga tjejer har idag med fina kläder och roligt och fest och sådär. Som man inte hade haft så jättemycket av ute i torpstugorna och kanske dåligt ställt. Man skulle försörja sig. Men då, det finns också en avhandling om. De jobb de fick var, förutom hembiträde då, så jobba på kafé och sådana här saker. Och de betalas alltså så lite så de hade inte råd med mat och husrum på sin lön. Så att det var väldigt frestande som den kvinnan som jag följde då på 10-20-talet. Hon, det sprang sådana här fantastiskt trevliga killar som raggade upp dem här. Och gav dem fina kläder och tog med dem på fest. Och
och naturligtvis skulle ha betalt så småningom då i form att de prostituerade dem. Det var väldigt många som åkte dit på det. För de hade, det var ingen skillnad mot unga tjejer idag, bara det att idag kan unga tjejer oftast få det mycket av det de vill av föräldrar eller genom att jobba själva och sådär. Så att det, väldigt tragiska fall på det här. Och naturligtvis blev de med barn då. Och det fick inrätta sådana här speciella hem. Och det finns också ett som heter Lilla hemmet. Som man har uppdragsforskningen så är det lite pinsamt då. För att det var alltså för doktor Welander som var mycket känd för att jobba med kvinnor som var utanför och kvinnor som var prostituerade. Och han skapade det början på 1900-talet för att ta hand om barn som föddes med syfilis. Så om mamman hade syfilis så föddes ju barnet med det också. Och då tog de in dem som spädbarn och då gick det i vissa fall att behandla så de blev fria från det här. Och då hittar man ibland barn när man går tillbaka till fosterbarn och så som har varit på Lilla hemmet. Och det, en hel del av dem blev faktiskt mycket respektabla medborgare sen och gick väldigt bra för. Så att han gjorde en stor insats där. Han skrivit väldigt mycket om det här livet för kvinnor i tidigt 1900-tal Stockholm. Och han åkte också runt och inspekterade, du som frågade om inspektörer, han gjorde en sån här överinspektion tillsammans med en präst från Skåne som engagerade sig väldigt i livet för obemärkta kvinnor, kvinnor som hamnade i prostitution, hemlösa och föräldralösa barn och sådana saker. Det finns mycket original att leta efter där. Kan man göra ett helt föredrag till dem? Mm. Det är Jan-Ola skriver här något. Du kan väl säga något om hittebarn i Stockholm. Det verkade vara vanligt. Du berörde det lite grann förut, va? Ja, speciellt tidigt 1600-1700-talet. Mm. Det var någon som frågade förut också barnen som hade lämnats in på barnhuset 1780 någonting. Det fanns mycket hittebarn. Föräldrarna kunde ju då som jag sa på 1600-talet hade de dragit iväg i krig många gånger. Står det i litteraturen. De hade varit dött. De hade supit sönder sig. Supandet var ju enormt. Och barnen sprang vid inför våg och blev hittebarn. Det var ju alltså dödsstraff på att föda oäkta barn på 1600-talet. Man födde ett barn så la man det undan då. I bästa fall kanske då i en kyrka eller någonting sånt där så det hittades. Det står ofta i de här barnhus dokumenten hittebarn faktiskt. Mm. De som de hittade i tid så att säga. Mm. Tack. Här är lite snarlik fråga som vi hade innan här då, att Birgitta skriver min nana blev inlämnad på barnhuset 1914 fem dagar gammal mot en summa av 800 kronor. Det är väl ovanligt mycket. Ja, det var lika dyrt på 1800-talet för att se till riksdagen. Det var alltså jättedyrt. Om man inte ibland betalar ju fattigvården. Man ska titta först på den akten som finns så kan man faktiskt se om det är politi som det heter då på 1800-talet eller fattigvården, styrelsen heter det senare. Där kan det stå. Och står det inget utan det är bara liksom inlöst utan att det står något, då är det familj eller fader oftast som har betalt. Eller i vissa fall modern om hon hade alltså bra ställt. Det var mycket, väldigt mycket pengar. Mm, det här var 1914 står ja, det. Ja, men det var mycket pengar då också. Ja, det är det så. Och det är samma sak sen annars får man gå in i dels i direktionsprotokollen serie A eller i räkenskaperna. Men det är ganska liten chans före 1918 då att se vem som har betalat. Mm. Man kan alltid pröva. Ibland har man tur. Mm. Har vi Liselott här. Liselott. Min farmor födde ett barn på så är det, adress då, 49 Regeringsgatan 1908. Var det ett barnhus? Han var senare ett fosterbarn. Vet inte om kan du man kan titta på Stockholmskällan så finns det var de olika adresserna låg någonstans. Och så kan man använda den här Rotemansarkivet som i Rotemannen 3 CD-versionen eller USB-versionen. Där kan man skriva in adressen och så kan man se och året så kan man se vilka som bodde där. Det vanliga är att det är barnmorskans adress. Om det är ett barn som är fött utanför äktenskap. Mm. Det är det vanligaste och då går man ju
på en it ändå, men ibland så är det mammans. Det händer. Vi kan ju lägga in någon länk kanske till Stockholmskällan där om vi inte hade gjort det. Jag fixar det. Och så Rotemansarkivet, det finns på nätet på Stadsarkivet, men USB-versionen är mer komplett och mycket lättare just att söka såna här grejer med. Vi har speciella rutor för att söka adressår och sånt där. Det är jättebra. Rotemannen finns ju på Arkivdigital också som ingår i BIS. Ja, det finns det. Ja. Och det går att söka på adress där också. Lur. Det tror jag, i fritextsökningen. Jag har inte provat för jag kör med mina husben. Ja, så. Sen är här någon som skriver om Peter Sjölund om han har skrivit någon bok. Det har ju han skrivit om balloner. Nej, DNA har han ju skrivit om. Ja, om balloner nu. Så att... Ja. Maria undrar här, hur valde man praktiskt ut att ett visst barn kom till en viss familj? Och det pratade du ju om tidigare där då, att de annonserade ofta och att ofta var det prästerna i församlingarna som utsåg. Ja. Sen hade man väl något klassificeringssystem så där, men annars det var väl då lite slumpmässigt kanske. Ibland kanske man, alltså, de hade ju ett klassamhälle utan like då, så att barn till lite bättre föräldrar som kanske står som anonyma kanske kom till lite bättre hem, skulle jag kunna misstänka. Speciellt på 1800-talet. Jag har en släkting som adopterade, jag fick ett barnhemsbarn, men adoption fanns ju inte på slutet på 1800-talet. Och som sen fick ärva gården för de hade inga egna barn. Och det var en sån här storbonde uppe i Bollnäs. Och hade inga andra fosterbarn heller. Men det visar sig då att detta anonyma barn, som är jätteanonymt på barnhuset och allting, var son till den här Wilhelmina Skog som var hotelldrottning och chef för Grand Hotel och ägde en massa järnvägshotell längs järnvägarna. En fantastisk kvinna som det just har kommit en biografi om faktiskt som man kan läsa. Men hemligt, hemligt. Hon var mamma. Pappan vet vi inte vem det var. Men han umgicks med henne och han åkte ner, har berättat till familjen, åkte till Grand Hotel och var med henne. Men inte ett enda ord någonstans om vem som är mamma. Men där kan man misstänka att hon dels betalar de här dyra pengarna själv till barnhuset, dels såg till att det skulle vara en bättre familj som fick barnet. Va? Och likadant när det är till släktingar så hade mamma någonting att säga till dem. Och man kan titta på de här akterna också, så ser man ibland att efter moderns förordnan, då har mamman bestämt att det här fosterhemmet vill jag att mitt barn ska komma till. Så det är lite mellanting mellan fosterbarn och sådana här understödsbarn ibland. Så man ska alltid läsa akten väldigt noga, varenda ord på den. Tack. Jan Unander skriver, ett exempel är väl någon nummer där, 3829, Eva Juliana Montell, född 1797 i maj i min anmoder, där modern är spinnhusarrestant. Modern anges ingenstans vad jag kan hitta med namn. Och då liksom, vad, ja, tips om att hitta, men det är mycket det du har gått igenom här tidigare, va? Ja, och hon borde ju heta Montell i alla fall. Och spinnhusarrestant. Stockholmsforskning blir ju det här. Alltså det blir ju det här mantalslängder och de här andra skattelängderna och sånt. Det finns ju dåligt med husrörslängder. Så den där första sån där nödgrejen man kan göra, förutom att läsa då i barnhusets arkiv så mycket man kan, så är det då Family Search, man prövar, eftersom efternamnet är ovanligt. Montell kan inte vara så jättemånga som heter, om hon hette det när hon skrevs in. Spinnhusarkiven, Niklas, de är jättedåligt bevarade, va? Ja, det är de. Men samtidigt, nu hörde inte jag vilken tidsperiod detta var, för jag höll på att leta efter annat. Men vi har ju de här inskickade fängelsehandlingarna till justitiekanslern som började 1750. Ja, där skulle man kunna. Ja, men själva huvudarkivets handlingar tror jag är dåligt bevarade, men där kan finnas. Sen får man titta på dödböcker och det går ju att söka via Family Search, och vissa finns ju då avskrivna på Stadsarkivet väldigt ojämnt och väldigt
Mycket för en del församlingar och inget för de andra. Så typisk Stockholmsforskning får man ägna sig åt för att hitta om, med namnet Montell om hon hade det. Det står ingenting i det här barnhussök. För där borde det finnas i de handlingarna. Det står här. Det är nog inte omöjligt. Jag tror inte det är omöjligt. Alltså, om man lägger lite jobb på det. Det står också här, vi är många i Sverige som letar hennes föräldrar. Så att, men nu fick de lite tips där om att söka fler. Under förutsättning att modern heter Montell, det vet vi ju inte. Eller fadern. Alltså det, har hon en vanligt sån här liksom, Eriksdotter, så, då är det svårare. Lillemor undrar, hur vet man vilken sorts barn det var där du pratade om fosterbarn, ambarn eller något annat? Det står i de här arkiven som jag har gått igenom. Inskrivning eller i den här akten eller i den här handlingar till. Det är lite olika tider på vilken tid man tittar på. Sen svarar Ulf här samma som du sökte fram där om frimurare barnhuset att det var en grupp av byggnader i stadsdelen Blackeberg, Bromma. Sen är det farmor Ester som undrar om som skulle gärna vilja lyssna på det här igen och kommer att finnas inspelat. Och det pratade ju du om i början där, Ann-Louise, att både föreläsningen och den här frågestunden spelas in då. Precis, det och läggs ut då på vår YouTube-kanal här inom några dagar. Jag ser också att det var någon som efterlyste titlarna på böckerna som nämndes, men det enklaste är ju att vänta och titta tillbaka på filmen där man ser man ju dels krisbilder och sen så det som har pratats om här på frågestunden också. Sen är det Ulrika här som rekommenderar en bok som heter Främlingar i vardagen. Liv och pedagogik vid Stora barnhuset i Stockholm på 1700-talet. Som då skrivit av Mats Hajen och Per Johan Ödman. Bland annat 40 barnhusbarn har undersökts och följts. Ja, den är jättebra. Det kan också rekommenderas från mitt håll. Tack. Ulf skriver här, min farfars farfar var överläkare på Allmänna barnhuset på 1840- och 50-talen. Fredrik Theodor Berg, kan jag muntligen säga något om detta? Tänkte du prata lite grann här ut hos oss då? Är det så jag tänkte, tror det? Jag Ulf kan Berg. Ge honom... Ja, precis, tummen upp där. Precis, det kan du göra. Då ordnar Ann-Louise det här. Sådär, nu ska du kunna prata, hoppas jag. Hallå, hör ni mig? Ja. Ja, mitt namn är Ulf Berg och min farfars farfar Fredrik Theodor Berg var under två decennier ungefär på 1840- och 1850-talet överläkare på Allmänna barnhuset och han har beskrivit detta och det finns beskrivet på många ställen. Två saker som var speciellt anmärkningsvärda, det ena var för det första vilket otroligt misär han kom till när han började. Och kämpade sedan under hela tiden med direktionen att få medel för att förbättra förhållandena. Det andra stora problemet det var att sjukdomarna, framförallt syfilis. Det var ju många barn som kom in med syfilis och ett stort problem var skulle man tillåta detta för att få en ammoder. Med risk för att hon blev smittad. Det var ju inte lätt. Alltså det, å ena sidan var det barnets liv och å andra sidan moderns hälsa i alla fall. Och det var också många av de här barnen som kom ut till fosterhem som kom ut med syfilis, oupptäckt syfilis och smittade vidare, vilket var ett stort problem. När han så småningom inte kunde få gehör för sina önskemål till detta så tröttnade han och han gick upp till kungen. Han var då faktiskt världens första professor i pediatrik utnämnd. Så det var ingen dålig överläkare de hade på Allmänna barnhuset. Gick upp, fick audiens hos kungen, Karl XIV Johan, för att säga upp sig. Men kungen
klappade honom på axeln och sa att han gjorde ett fantastiskt arbete, så han gick därifrån utan att få framfört sin avskedsansökan. Fortsatte ett antal år till, men på grund av diverse problem, men framförallt dessa problemen, hoppade han av, sa upp sig, både från sin professur och från sin chefstjänst på Allmänna Barnhuset, och blev statistiker och startade så småningom istället Statistiska centralbyrån, vars chef han var till sin pensionering. Det finns en bok som behandlar Per och Fredriks liv med stort utrymme för Allmänna Barnhuset, utgiven 2001. Den skrevs av Britta Randers, som köpte ett hus, ett torp, jag tror det, om det var i Sörmland eller Uppland vill jag låta vara osagt, och hittade då ett fosterbarn där som hade kommit med syfilis, och hon blev intresserad, så hon forskade vidare i detta och har skrivit den här boken om Fredrik Theodor Berg tillsammans med min far som var patolog i Lund. Ja, det var det. Vad intressant. Den vill jag läsa mer om. De hade ju klinik där, alltså. Det fanns klinikbarn som togs in, och han var ju säkert chef för kliniken där. Ja, det var han. Ja. Och sen det här med syfilis är ju, jag har inte berört det, men jag håller på med Kuruhus just nu, och det var ju syfilis sjukhus. Mm. Och det finns väl inte beräkningar i Sverige, men i England att åtminstone 10% av befolkningen hade syfilis. Och det var alltså vanligt, just barn som föddes med syfilis och sånt där. Jätteproblem, precis det du tar upp, tar man upp när det gäller Kuruhus och ute på landet då, länsläkarnas genomgång av smittorna och sånt där. Mm. Jätteintressant, tack Ulf. Mm, då går vi vidare. Tack så mycket. Vi ska se här. Finns det någon förteckning över barnpensionat? Jag blev lämnad en gång 1936 och en gång 1942, och undrar vad det kan ha varit för ställen. Det är precis det som inte finns. Men ta kontakt med Johanna Sköld, SKÖLD, på Linköpings universitet. För hennes forskargrupp håller på att kartlägga barnpensionat. Så antingen vet de vilka de där är, eller också blir de jätteglada över att du kan informera. De letar efter folk som har varit på barnpensionat och så här. Ja, vad bra. Vi går vidare. Var en liknande fråga som har kommit tidigare, men att då spåra mor och far, men det behöver vi inte ta igen. I min farfars hem bodde ett barnhusbarn som var född i Göteborg. När hon hade konfirmerats och skulle börja arbeta som piga så kallade hon sig för Blixt. Min farfars far, son till en soldat, hette Blixt i efternamn. Bad hon om att få använda det efternamnet. Var de snälla och lovade henne att ta det. Det var ett bra fosterhem, förmodar jag. Ja, var det på 1800-talet för 1901 så hade man ju inga efternamn. Utan då var det ganska vanligt att man tog fosterfaderns. Men jag tror som du att man tog nog bara fosterfaderns efternamn om man hade trivts någorlunda i alla fall. Skulle jag tro. Men det är en gissning lite grann. Utan annars så var det ju där med att välja namn ganska fritt. Min farmor var född på 1880-talet. Hon hette Segerlund i efternamn. Men det hette hon ju inte. Utan det var hennes styvfar som hette Segerlund. Och då har hon berättat att när hon började skolan så sa prästen, ja men du kan inte heta Evertsson, det är inget bra. Segerlund är ju mycket bättre att heta. Det får ni heta allihopa. Hon och hennes fyra syskon. Så enkelt var det att ta namn. Va? Och det är möjligt att det var ett bra hem helt enkelt. Jag skulle tro att man var positivt inställd i alla fall. Många tar sina fosterföräldrars namn. Och det är väl en av de sakerna som är lite klurigt. Om vi kommer på 1700-1800-talet att man kan ta vilket namn man vill egentligen. Ja. Det är inte adelsklingande, utan det kan vara att man uppskattar mästaren, man lär sitt hantverk och så tar man det namnet för att hedra honom, och där behöver inte vara någon koppling alls. Så kan man byta sen också om man hittar någon bättre. Släktskapsmässigt, precis. Det är det som är så svårt när man jobbar med amerikaner, svenska amerikaner. Jag hade en bara igår kväll.
de ska söka sina anor och de hade fått DNA-träff och då går de in på efternamn, för så jobbar man i anglosaxiska länder. Och så försökte jag förklara då det här, att det var fullständigt meningslöst att gå in på efternamn i Sverige, för att hon hade ju bara hittat en massa såna Olofsson och sånt, inte det här mer särskiljande namnet. Så jag fick försöka förklara det här, för jag hade inte efternamn. Så att det är svårt. Men man tog nog när man gillade liksom. Det är ju här en liten en fråga igen då, om det här med betalningen, alltså när betalningen gjorde en där som hade då en anförvant som lämnade sin 1865, modern angiven, fader okänd, och så då hamnade hos en backstugesittare i Örebro län. Och i barnhuset finns en anteckning om fader, men fick modern betala vid inlämning? För sen fick ju då fosterfamiljen betalt i cirka 14 år, det pratade du ju om tidigare. Var det precis när man lämnade in barnet som betalningen skedde då? Man löser in barnet, antingen modern eller fadern, eller den här hemliga då som jag pratade om tidigare. För hennes föräldrar, någon har pengar va? Eller också är det fattigvården, alltså politihuset. Eller också är det att man gör anbarn eller så. Men det brukar stå på den här akten vem det är som har betalt. Men det skulle erläggas vid ankomst så att säga. Här, jag har en släkting som tog hand om en pojke hos en barnmorska i Malmö. Hon trodde att pojken var född av en de la Garde. Hur kan man leta? Ja, det är ju... Många tror ju att ja, det, ibland så kan det faktiskt vara sant. Men det enda man kan se då om det är en sån här som är född på slutet på 1800-talet där det står föddes, brukar moderns födelsedag, fulla födelsedag stå i dopboken. Och då kan man söka efter kvinnor som har det namnet då, men om det skulle vara mamman. Men det är jättesvårt, då är ju DNA. Och de adliga familjerna, det vet jag av erfarenhet i min egen familj, de brukar inte sätta upp sitt DNA på de här sajterna. Så att det är mycket svårare. Men börja med att leta det du kan hitta. Alltså, dop, vilken barnmorska, följ barnet. Se om det finns några som helst uppgifter. Det är det råd man kan ge. Här är en som... Det blev lite tvådelat här, om en Anna född 1876 som oäkta med fader okänd. Det finns inga noteringar utöver födelseattest för det här barnet. Och han hittas först vid 10 års ålder på uppfostringsanstalt i Stockholm. Hur ska jag få veta hans livsöde de första 10 åren? En del barn skrivs. Och det här har inte ens varit på barnhem, utan det här är någon som har drivit omkring i största allmänhet sånt här på gatorna och så. En del barn är liksom aldrig inskrivna, inte ens om de är barnhusbarn. Det var alltså jätteolika på olika socknar om prästen skrev in dem i församlingen eller inte. Då är det inte, så blir de inskrivna vid konfirmation. Den här är då Stockholm. Jag skulle nog, en snabb gissning här. Den här uppfostringsanstalten, hur mycket finns kvar av arkivet? För där kan det finnas mycket mer än det man kanske hittar på nätet. Ta kontakt med stadsarkivet som har här också och se om de finns bevarat mer handlingar. Det kan finnas dagböcker, det kan finnas personbeskrivningar och sånt som beskriver hans historia. Det är det första jag skulle göra faktiskt, och undersöka det på stadsarkivet. Annars är det jättesvårt. Man kan alltid försöka söka i de här nya personregistret på Arkivdigital. Ibland dyker de upp, men Stockholm är ju så otroligt svårt med inga husförhörslängder. Man kan söka Rotemansarkivet, man kan försöka, men en del går mellan, alltså utanför alla registreringar. Det är inte så där jätteovanligt. Det fanns folk som inte var registrerade innan in på 50-talet. Men börja med att kolla om uppfostringsanstalten har ett bevarat arkiv där, där det kan finnas barnens historia och sånt. Och det finns då inte skannat. Sen kan man ju hoppas att han har varit i klammeri med rättvisan och suttit i fängelse, för då kan det ju finnas lite biografier där man har försökt utreda varför det har gått som det har gått för de här personerna. Ja, men det är det bästa som finns på de här skrivit
noga om föräldrarna och vad de har gjort sen och sånt där. Så följ hela hans liv. Sitta om det finns någonting någonstans. Mm. Ska vi se, Ann-Louise, kan du ta över lite grann? Mm. Då ska vi se. Då är det Gunilla som har ett tips. Hon skriver att hennes farfar föddes på Propatia barnbördshus 1890 av hemliga föräldrar. Vi hittade dem genom DNA-test, men främst genom att vi fick ut farfars mammas förlossningsjournal från Riksarkivet. Och där stod hur gammal hon var och det var en ovärderlig ledtråd. Ledtråd, skriver Gunilla. Ja, det kan man. Ibland står det ju bara namnet och inget sånt där, men det kan vara en viktig ledtråd. Och just speciellt om de faktiskt har hela födelsedatumet, men även annars om man misstänker någon, så kan man bekräfta. Precis. Ja, vi har en fråga som är lite lik när du pratade om innan, just det här med efternamn och hur tillförlitligt det är, och det kommer väl fram till att det inte var så tillförlitligt alltid kanske. Ibland. Helene Jorsell och jag brukar ju ha såna här släktforskningslaviner på Amitaforum förut, när vi kämpade med varandra och hittade mera. Och där har vi följt på där alltså plötsligt dyker upp ett efternamn som faktiskt visas vara de okända föräldrarna till slut efter mycket om och vem. Så det händer faktiskt. Ska vi se här. Mia skriver så här. Jag har en släkting född 1836 i Hedvig Eleonora i Stockholm. Även döpt där, född hos en namngiven barnmorska, vittnet en namngiven granne till barnmorskan, men båda föräldrarna okända, även om modern måste ha varit närvarande hos barnmorskan. Sen bara upphörde Elis Ludvig utan efternamn i arkiven och dyker upp i Mörkö 1849 när han är 13 år gammal, som efternamnslöst gossebarn inflyttade från Stockholm. Föddes barn som 1836 föddes anonymt hos namngiven barnmorska, barnhus eller fosterhem. Och hur eller var dokumenterades detta? Eller på barnhuset så finns det ju barnhusets arkiv på en sån akt. Sen fanns det ju fosterhem även då. Som de kan ha varit på. Eller barnet kan ha varit hos sin mamma. Det vet vi inte. Det är ju samma sak där som jag sa tidigare. De är liksom inte bokförda någonstans. Det är jättesvårt att hitta. Där får man också hoppas på att de sitter i fängelse. Men de finns bara inte. Från de konfirmeras ungefär. Och det här är ungefär 13 år gammal. Mm. Så att det är jättesvårt. De kan ha varit på barnhus. Det kan man ju kolla. Men annars de privata fosterhemmen som fanns redan då. Det är helt omöjligt. Eller någon släkting alltså, det också. Mm. Får jag bara flika in en fråga som jag fick direkt till mig här. Det är lätt att missa dem. Vi vill ju att ni skickar allmänt i chatten. Men här något barn från Ersta diakoni. Känner du till något om det? Väldigt lite. Ersta var ju sånt här för syfilitiska barnet då, i början. Kurhus. Mm. Men de tog väl också andra sjuka barn, tror jag. Jag har inte riktigt hunnit gräva i några arkiv där. Men kan det vara Stockholms stadsarkiv där då? Det är Stockholms stadsarkiv. Mm. Allting som inte är privat. Alltså, så finns ju privatsjukhus. Sofia Hemmet är privat. Där är privatarkiv. Där måste man ha tillstånd för. Det finns på Riksarkivet, men man måste ha tillstånd från Sofia Hemmets direktion för att titta i det till exempel. Men allt offentligt i Stockholm finns ju på stadsarkivet, oavsett om det är kommunalt eller inte. Utom det som finns på regionarkivet, som alltså är det landstinget då gamla. Så att finns inte på stadsarkivet, så man kan kolla på NAD vad det finns. Så finns det på regionarkivet, men det finns bara två alternativ. Mm. Och sen brukar ju arkivpersonalen vara trevliga att hjälpa till också. Ja, det finns inte på stadsarkivet, så säger de att du kollar med regionarkivet. Det beror lite på ägandeförhållanden och det stämmer inte alltid riktigt heller. För att Birgittas sjukhus här i Vadstena, hela stan har ju varit ett stort sjukhus en gång i tid. Där har vi en släkting som togs in i slutet på 1890-talet. Då finns intagningshandlingarna på landsarkivet här i Vadstena. Men däremot journalen finns på regionarkivet i Linköping. Så arkivet är liksom uppdelat.
på staten och på landstinget, så att säga. Jag har inte fört över alla handlingar. Däremot Ulleråkers sjukhus i Uppsala finns hela på landsarkivet, trots att delar var landstingsägt. Så att det är lite virrigt med sådana där anstalter. Mm. Då har vi Matilda som skriver att hon har fått ut en barnavårdsakt på 200 sidor om sin farfar, och hon undrar då när barnavårdsakter infördes där en barnavårdsman utsågs. Hon har faktiskt också fått svar här i chatten från Gunilla, ja, som skriver 1917 där. Ja, lagen kom 1917. Då var då man sa till att nu får det vara nog med det här, nu ska vi göra allt för att leta rätt på fäderna för de ska betala. Det var liksom syftet med det. Och så skulle de här barnen, man visste ju att barn som föddes utanför äktenskap dog mer och var sjukare mer och for illa ofta. Så barnavårdsmannen skulle också se till att barnet fick ordentlig vård. Eva-Maria undrar var man hittar beslut om understöd till barn i Stockholm i slutet på 1700-talet. Det är ju mycket barnhus och sen blir det väl socken, alltså kyrkornas. Ni såg där jag hade brev från prästen i den församling där Nils Holm bodde om att han bara skulle tas in där. Så att i sockenhandlingarna kan de finnas. Också sånt där som är väldigt dåligt skannat faktiskt. För det var ju de som hade hand om det. Och så den här politiinstitutionen då. Just det. Och den finns i ett jättearkiv som jag inte på rak arm vet nu, men jag tittade på det förut. Inte ett enda dugg skannat. Så det här är sånt där som står på min sån här bucket list och åka till Stockholm någon gång och gå på Riksarkivet. På Stadsarkivet. Men det finns i politi. Beroende på när det är, va? Mm. Hans har en fundering om privata fosterhem. Han skriver så här: om nu föräldrarna ville hemlighålla arrangemanget så fanns det väl tillsyn från det allmänna över verksamheten, tillstånd, godkännande eller registrering, och i så fall var. Hans Anna då föddes i Småland 1916 och skickades till Solna som fosterbarn till en sjuksköterska i Råsunda innan han året efter återtogs av föräldrarna som fosterbarn i Täby och legaliserades först 1923. Fosterbarn till föräldrar, det förekommer rätt ofta. Men det fanns 1902 så kom det en stadga om att man skulle försöka hålla ordning på alla de här fosterhemmen, men det hände inte så mycket mer. Om man hade mer än visst antal barn skulle det inspekteras, och man började med inspektioner, men det var så vildvuxet och så svårt att kontrollera, så det här med godkännande och registrering och sånt där föll bort för det mesta. Det var fortfarande bara en snårskog på de här, ända fram till typ 20, slutet på 20-talet då. Så att det är inte säkert att det fanns något sådant officiellt tillstånd. Mm. Thomas undrar var han hittar arkivhandlingar för barnhusbarn i Gävle under perioden 1851 till 1855. Då får man väl söka på, nu är inte allting med, men det troliga är att det är kommunen som har det. Möjligtvis regionen. Men börja med kommunala arkiv, sociala 1850-talet är ju innan kommunerna. Ja, då är socken, förlåt. Tack. Då är det socken, men vem som ägde barnhemmet, det kan vara kommunen. Va? Alltså Västerås barnhus finns på Västerås kommunarkiv. Trots att det är mycket äldre än kommunen, så att säga. Så att kommunala verksamheter som var innan 1863 kan mycket väl finnas i ett kommunarkiv. Och likadant med regionarkiv, som regionerna eller landstingen kom ju också 1863, men många har ju då handlingar från 1700-talet och framåt. Verksamheter som har förts över till, och det är olika på olika ställen då. Prova med kommunarkivet och skriva frågor om, annars regionarkivet i Gävle som är ypperligt, de svarar direkt och de ger massor med gratis stora fina kopior och referenser till böcker och allt möjligt. Mycket trevligt regionarkiv. Mm. Då har vi Lena som undrar om inspektörerna åkte ut till fosterhemmen. I min mormors akt ser det ut som att de besöker fosterhemmet från Allmänna barnhuset varje år. Ja, de skulle göra det och många ställen gjorde de det också. Mer, bättre och bättre ju längre fram vi kommer i tid, för det var ju lättare att resa. Men det fanns alltså sådana här inspektörer som åkte runt. De missade väl en del, som det här misshandelsfallet jag visade och så, men
det finns berättelser från när de är ute och reser, så de skulle inspekteras antingen av inspektör eller av den lokala prästen. Om inte inspektören kunde komma, för det står betyg på fosterhemmet och sådär. Så har vi ytterligare en fråga om en adress. Då Liselott skriver att hennes farbror var fosterbarn med adress Karlavagnen 11, Stockholm. Var det ett barnhem? Och då får vi väl även där kanske hänvisa till Stockholmskällan då. Ja, eller till Rotemansarkivet. Mm. Karlavagnen är alltså en kvartersnamn då. Nummer 11 i kvarteret Karlavagnen. Och då kan man, beroende, jag vet inte vilken tidpunkt det här är. Nej, det står inte. Nej, för barnhemmen kom ju inte riktigt från, alltså de som vi kallar barnhem då, slutet på 1800-talet. Men man kan kolla upp adressen och ta reda på mer om det. Och sen i Stockholmskällan kan man hitta kartor där man kan titta precis var det ligger och så här. Troligtvis inte ett barnhem om det inte är från 1890 och framåt. Farbror förresten, fosterbarn, ja, men då kan det ju vara senare. Mm. Man kan kolla vilka som bor där i alla fall på Rotemansarkivet. Precis. Då ska vi se här. Lillian skriver så här. Min morfar var intagen på Åkersbrukskolonin Hall 1909-1915. Jag antar att han fick sin murarutbildning där. Han var född 1898 i Alvåga församling i Älvsborgs län med fader okänd. Och enligt fattigvården var han ogräglig, opolitlig och sjöng okyska sånger. Vem betalade för honom, undrar då Lilian. Den som betalar, det finns i den här boken som sockenbarn. Den som betalar är den socken där han anses ha hemortsrätt. Och där la man mycket tid på att utreda vad som hade var hemortsrätt. Det var ju lätt om man, föräldrarna hade bott hela sitt liv på samma ställe och han var född där också. Var det inte så, utan föräldrarna hade flyttat dit inom 3 år tror jag det var innan han föddes. Då kunde han ha hemortsrätt där föräldrarna bodde förut. Så det är ganska komplicerat, det står i den här boken. Men alltså det, principen är att det är där, den kommun där han har hemortsrätt enligt de regler som rådde. Det är de som betalar för vistelsen. Mm. Eller den socknen då, eller kommunen är det här om det 1900-tal. Då har jag en fråga om det finns register över alla barnhem på 1900-talet. Nej. Det finns ett på Stockholms stadsarkiv över de barnhem som man har registrerade där. I deras område. Sen kommer man gå in på, ju senare man kommer på 1900-talet desto mer kontroll är det, så Socialstyrelsens arkiv. Och det har jag inte tittat på så mycket, för det är också sånt där som bara finns på Riksarkivet. Men där har de ju handlingar om både sommarhem, kolonier och barnhem och sånt. För de skulle vara tillståndspliktiga då senare, under senare delen av 1900-talet. Så det kan man också pröva. Mm. Ett samlat register är inte säkert på att det finns. Och sen är det ju söka på NAD, den nationella arkivdatabasen. Ja, naturligtvis. Söker man på barnhem där så får man ju ganska många träffar. Så får man titta igenom vad det finns. Ja. Och den går ju sen att filtrera ner på vilka arkiv materialet sparas på och sånt här. Det är ju inte som sagt helt täckande när det gäller kommunala arkiv. Men många barnhem var ju kommunala. Men NAD är något som är enormt underanvänt i svensk släktforskning. Det oerhört viktigt. Och det är viktigt att använda det nu när de tänker nästan lägga ner det. Precis. Ja, det var Gunilla som undrar var man hittar fattigvårdens arkiv och kan man hitta information om fosterbarn där? Kommunens arkiv. Före 1863 så är det sockenstämman. Men sen är det kommunarkivet. Och då var det ju massor med kommuner förut som man har slagit ihop. Så man får kolla vad den kommun man menar, vad den tillhör nu då, för den kan ha slagits ihop med större och så här. Finns bevarat i varierande mängd skulle jag vilja säga, och det är varierande kvalitet på arkiven också. Caroline undrar om barnmorskedagböckerna är digitaliserade. Nej. Är det någon som vet något annat? Men jag tror inte att de är det. Nej, ytterst få är det. Där är säkert någon som är det, men lokalt initiativ, men inte. Ja. Mm. En fråga om sekretessreglerna då på kommunarkiven. En som har ett fosterbarn fött 1895 som placerades vid 7 års ålder
hos socknens lärarinna och flyttade sedan över som fosterbarn till lärarinnans föräldrar. Vad det är för sekretessregler som gäller då för att få ut mer information? Det är vanliga 70-årsregeln, utom i vissa fall när det gäller de här barnavårdsmännen. Det beror på om man räknar från mammans eller barnets ålder till exempel. Ja, det är ju sista noteringen i handlingen. Ja, de tolkar det här lite olika nämligen. Och då kan man ju överklaga om man får nej. Men det här borde helt, vara helt fritt från sekretess. Ann-Britt skriver att hon har en gosse som lämnades till fosterfamilj i Vilhelmina i början på 1930-talet. Från kommunen har hon fått ut handlingar där det står fadern frikänd. Vad betyder det? Oj då. Jag kan bara gissa här, va? Att det var ett faderskapssak, för det var det ju. Och det fanns ju inget DNA-test på den tiden, utan någon blev utpekad och så tog de sån här med blodgrupper då. Och då kan man bara utesluta att någon är pappa. Inte bevisa. För att blodgruppen nedärvs ju på ett visst sätt då. Så att stämmer det inte med nedärvningen att, med pappan, då kan man utesluta att just den här utpekade fadern. Det kan möjligtvis vara det, att han har frikänts i ett test på, i domstol alltså. Mm. Du kollar i domstolen. Det är de som bordar sånt där. Mia undrar om utplacerade barn var folkbokförda på fosterhemmets adress medan de bodde där. Väldigt olika. Beror på prästen. Och praxis. En del folkbokförs på en gång när de kommer. Det där man skulle vilja ha där serie H och de här handlingarna som kommer med. Och en del folkbokförs först när de konfirmeras. Det är jätteolika alltså. Mm. Annette undrar om det finns någon länk till barnhusinspektören i Stockholms stadsarkiv? Nej, man får gå till Stockholms stad, eller till NAD igen då. Allmänna barnhuset. Jag svarade där också att man får ta kontakt med Stockholms stadsarkiv, ja, och fråga dem. Jag vet att det finns handlingar och material från dem. Jag har inte tittat på dem. Jag fångar upp en fråga som har kommit på ett par ställen. Det är kanske samma person. Hur man släktforskar i Finland. Och jag tipsar på Sveriges släktforskarförbunds nyligen utkomna handbok i serien om man forskar i Finland. Kontakta finska släktforskarförbundet som jag inte kommer att vara med just nu. Men de kan ju också hjälpa till. Ja. Men där är inga handlingar i de svenska arkiven vad gäller Finland. Om man tittar på kyrkböcker. Nej. Åland har ju ni. Ja, Åland finns. Men det är inte på det svenska riksarkivet som frågan var. Där finns militära generalmönsterrullor, där finns mantalslängder och så vidare innan 1809 på de svenska arkiven. Men ingenting vad gäller kyrkböcker. Men en del kyrkböcker finns ju utlagda på Finland. Men det står i den här handboken hur man hittar dem. Men de har 100 års sekretess, stenhård. Släpper inte ett dugg efter det. Så det är svårare att komma in i materialet där. Annars är kyrkböckerna fram till 1890 på svenska. Och sen blir de på ryska ett tag och sen blir de på finska. Mm. Då har vi, klockan är snart 4 här när vi brukar sluta och vi har en del frågor kvar så vi får se hur många fler vi hinner med här. Men vi tar den här från Nelly. Hon har tvillingpojkar födda Katarina 1866 med okända föräldrar. Men det finns en bilaga i födelseboken där modern erkänner sig som mamma långt senare då, 1918, när hon var född 1866. När man följer pojkarna så bor de med sin mamma från födseln fram till 7 års ålder. Sen blir de fosterbarn i ett annat län fram till 19 års ålder. Då den ena kommer tillbaka till Stockholm och gifter sig och mamman bor åter med barnets familj i flera år. Är det här vanligt att de uppenbarligen bodde och umgicks med mamman men att hon inte erkänner då förrän 1918 att hon var mamma? De bar dessutom hennes efternamn hela tiden. Ja, det tyvärr vanligt. Det finns alla varianter som jag sa på det här att hålla saker och ting hemligt. Fast det inte är hemligt. Alltså just det att de bodde hos mamman till och med. Ibland med samma efternamn. Och ibland står det fosterbarn och så har de samma efternamn. Ibland har de ett annat efternamn och det står fosterbarn. Och precis som i det här fallet så visar det sig många år senare att det var de ju inte alls utan det var riktiga barn. Alltså hur många varianter som helst på att dölja det faktiska.
finns de som kan ha 4-5 barn alltså, som är deras egna. Och, men som står som fosterbarn eller släkting eller någonting sånt här. Det var ganska så vanligt faktiskt. Så det är så arvsregler och sånt här 1918 tror jag. Så då kanske det var viktigare att erkänna. Bara jag har fått en direkt fråga också lite kopplat till det här med hemligt. Då, att det gäller mitten av 1800-talet i Stockholm. Och förekom det att oäkta barn undangömdes inom själva familjen då, på grund av att en dotter i familjen då inte var gift som hade fått barn, men sedan dök barnet upp inom familjen när det skulle börja skolan. Är det något? Det hände nog också. Det hände att man, det har väl kanske fler än jag släktingar som, där ett av barnen i de stora barnaskaran är inte barn till föräldrarna utan barnbarn. Mm. Det vill säga äldsta dotterns barn. Men skrivs in och fostras som inte alltid skrivs in, men fostras så alla tror att hon är barn till föräldrarna, till sina morföräldrar. Alltså. Mm. Det var ganska vanligt alltså, att dölja på det sättet. Mm. Tack. Mm. Så har vi Inga som skriver att hon har ett barnhusbarn fött 1849 som kom till fosterfamilj 1850 och återlämnades 1855 då fosterfamiljen fick en son och tidigare endast hade döttrar. Och hon tolkade det då som att om paret fick en son så ville de inte ha kvar barnhusbarnet som ju också var en pojke. Hon har hittat brev där det står att de inte kan sörja för honom längre och ingen annan förklaring. Ja, det kan ju vara så att de fick ett eget barn, men det kan också mycket väl vara så att de fick egna barn. Då hade de inte, ersättningen var ju inte så gigantisk. Va? De kunde liksom inte ta hand om honom för att ha för många egna barn helt enkelt. Precis. Och hon skrev också att hon nämnde också den här Fredrik Theodor Berg som vi hörde talas om innan. För hennes farfars farfar var på barnhuset då under hans tid som läkare där. Ja, det tyckte jag var intressant. Det ska jag läsa på mer om också själv. Men ska vi ta någon fråga till där? Sen kanske vi måste avrunda eftersom vi har hållit på här nu i 2 timmar totalt. Susanne undrar, hon skriver, i akten i allmänna barnhuset för barnhusbarnet står att modern är gift med guld- och silverarbetargesäll. Mm. Ljungsten tror jag det står. Jag har en liten pop-up-grej som ligger över till höger så jag ser inte hela texten. Det står dock inte att han är fader, men finns det något arkiv där man kan söka efter honom? Ja, var det på 1800-talet så finns det först då i mantalslängderna. Det finns på stadsarkivet sökbara vissa år och jag har som en gammal CD för jag gillar ju sånt, men den finns även där som man kan söka från 1800 till 1885. Och han borde ju finnas där någonstans med namnet och titeln. Är det senare än 1878 så finns det då i Rotemansarkivet. Och sen kan man också använda, Family Search är faktiskt rätt bra för såna här udda Stockholmsmänniskor som liksom inte finns någonstans. Men han borde finnas någonstans som, mantalsländerna går ju oftast efter hushållsföreståndaren som i de flesta fall är fadern eller mannen. Men jag har ett eget hushåll så borde han finnas där. Jag fångar upp en fråga där, Ann-Louise, Rotemannen, när vi nämnde det. Där kom en fråga så jag i chatten om hela Rotemannen finns på Arkiv Digital och var man hittar den. Och det gör den. Hela Rotemannen finns och ingår i det stora befolkningsregister som heter Befolkningen i Sverige 1800-1947. Så man antingen söker via registersök eller så kan man bläddra i handlingarna via arkivsökning. Då kan jag tipsa om, ni har väl med det här som, om man har USB:n som jag, så kan man titta på källa. Ja, alla våra registerposter är kopplade till källan också. Så. Ja. Därför att om man bara hittar registret som om man använder USB:n, då får man mycket information. Men går man in i källan så får man ännu mer. Det kan stå väldigt intressanta och bra saker där just om konstiga mödrar och fäder och allt det där. Och levnadsförhållanden som inte framgår av olika registerposter. Ja, och dessutom så ska man titta på sidan 2 också. För där är en baksida på varenda sida också. Så där kan jajamän. Stå ännu mer. Vi har ju varit lite i anknytning till oäkta barn och fader okänd och det höll ju vi här på Arkiv Digital och undertecknade ett föredrag om för nästan exakt ett år sedan. Jag tänkte jag lägger in länken till
den filmen också på chatten. Där var någon fråga såg jag om adoptioner av barn och vi pratar lite om det där och kommer även in på det här moderskapserkännande och lite olika saker där. Så har du inte tittat på den så kan det vara nyttigt att titta på också. Precis, väldigt bra tips. Det är också en som undrar lite grann om länkarna här i chatten då, och ett tips kan ju vara att man sparar ner chatten och det kan vara en göra på sin egen dator, och då finns det längst ner i det här chattfönstret finns det 3 stycken prickar. Om man trycker på dem längst upp där står det save chat, så där kan man klicka då för att spara ner chatten. Men vi ska också försöka komma ihåg att vi lägger ut de här länkarna på vår YouTube sen, så att man även kan klicka på dem under filmen på YouTube. Jag noterar det här att vi ska komma ihåg att spara ner dem. Sen kan man väl säga att det är väldigt många frågor som är ganska lika. Många handlar om att man inte hittar och så vidare. Så ett tips är väl att när den här kommer ut på YouTube sen att kanske ta och kika på hela föreläsningen en gång till och verkligen suga i sig alla tips. Och även lyssna en gång till på frågestunden på YouTube också, där säkert väldigt många av frågorna som inte har besvarat faktiskt är besvarade då ändå, för att väldigt många frågor var ganska lika. Testa gärna, för att bara fylla i pedagogiskt här då, att titta på Allmänna barnhusets arkiv och sök på några namn, även om ni inte har egna fynd, och titta hur de här akterna ser ut i början och slutet på 1800-talet och vad som står i dem och så, för det är många frågor om det. Hur mycket man betalade och hur mycket de fick betalt och sånt. Och det står på dem där. Så det kan vara intressant att titta på. Precis. Och jättemånga som skriver har tackat så mycket. Vilken kunnig föreläsare. Med en liten blombukett-emoji här. Tack för ett mycket intressant föredrag. Tack för all information och så vidare. Så det är jättemånga som skriver väldigt många tack här. Stort tack Chris för dina fantastiska och enorma kunskaper. Och så vidare. Så jättemånga som uppskattar den här föreläsningen. Och som sagt, ni kommer kunna se den igen på YouTube. Och då kan jag också tipsa alla ni känner om att de kan gå in på YouTube och titta på den också. Så sprider vi den här kunskapen. Så får vi tacka dig så jättemycket Chris för föreläsningen. Och för att du stannade kvar och svarade på frågor. Jag tror alla har lärt sig väldigt mycket. Själv ska jag gärna börja leta mer information om de barnhusbarn jag har i min släkt. Och sen nästa föreläsning då blir ju onsdagen den 1 november. Så då ses vi här igen. Och som vanligt så kommer vi skicka ut mejl med ämne och föreläsare veckan innan. Och det kommer också ut då som vanligt på Facebook och Instagram och i vårt kalendarium på vår hemsida. Så det är bara att hålla utkik där. Så hoppas jag att vi ses här igen om en månad ungefär. Så får jag önska alla en riktigt trevlig eftermiddag. Tack för alla blommor och så. Ja. Tack så mycket. Ja. Tack så mycket. Hej, hej. Hej. Ha det så bra.